Isak, vad, vad är det här? Jag tror det är ett segment med Månadens McKlanky. med McKlanky, podden vi gör, den större podden? Ja, precis. Som handlar om serietidningar, sci-fi och... Annat. Äh, annat och sånt, superhjältar. Precis, det är så. Ja men, fan vet, då lyssnar vi. Ja, yeah. mycket det är. McKlanky! Då var det nyheter, välkomna till nyheterna. Ett segment i månadens McKlunky där vi pratar om nyheter. Och vi har Isak med oss här idag som är en gammal nyhetsräv. Den enda korrespondenten i ja. Legmont. Precis, yes. och han har, uh. har förmågan att googla. Ja. Yeah. Yeah. <laughs> Intensivt googlande i flera uh. dygn innan. Ja. Uh. Jag brukar ha nyheter, det har jag inte idag. Jag vet saker men jag har bara inte tänkt på något. Nej, vi, men vi kör mina tror Alla vi. strejker över kan jag bara sätta in som en Alla, parentes. Nej det har de inte alls. Är inte klara? Tesla. Jag menar, Hollywood-nyheter. Hollywood, Hollywood <laughs> ah, heter. Ja, okay, okay, okay. Men yeah. Tesla är jo. en annan grej. Ja, det, jo, det det. McClunkey. Vi kör tre snabba från mig. Yes. Uh, vi börjar med en udda jävla sak från Portugal. De gick i sex dygn på enbart förnybar el. Hela landet. Hela landet? Portugal. De har ju tidigare kört ett dygn ungefär. Ja. Yeah. Uh, och nu slår de det med häst. Så det går. Det är möjligt. Det, ja. Sen Portugal, vindläger och så. Här, och solpanelsvänligt land. Yeah. Och hav och vind. De är så typ bara kust. Kanske för... det bara kust och berg. Typ så. <laughs> <Ja>. så, <laughs> så det, det kan ju, vara ja. därför. Men också, också jävligt coolt. Bara så överlag liksom att ja. de bara, men vi körde. Och är det är en sex, kombination av sex, många sex, grejer, och, alla, alla ja, grejer. Alla, alla ja, grejer. Alla miljövänliga saker du kan hitta. Typ. Um, Vissa vill ju mena att, så du förnybart eller fossilfritt förresten? Äh, förnybart. Okay. Vissa strömningar inom det vatten vill ju hävda att kärnkraft också skulle räknas för att det är fossilfritt. Men det är ju inte förnybart, ja, ja, det är ju ja, ett ändligt. Nej, precis. Liksom. Så det är... Det så, borde vara vind, vatten, sol. Det var det jag ville fiska efter om uh, Portugal har fuskat och använt lite kärnkraft. Nej, också, de, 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 nej. jag tror de hade det innan detta. Yeah. Så det var officiellt Exakt. så. Och jag har alltid hört att de är bra på det här. Så de att, kan du, den här skiten yeah. alltså. In i helvete. Men uh, så det, var, det var bara det för... Uh, ja. <laughs> man kan inte bygga fler kärnkraftverk. Uh, ja, det kan man. De ska bara skötas sig yeah. Det är det som är, det som är, det som är det. Sen cancer. Cancer. Vi nämnde det i början att det, ja. skulle, det är två nyheter om cancer. Ganska yes. kolla saker. Eh, en injektion av nanopartiklar. Nanopartiklar. Eh, som gör att tumören inte kan förnya sitt DNA. Ja, Så man stänger av celldelningen. Exakt. Blir det blir resultatet på det. Ja. Så den bara slutar vara en tumör. Ja, eller mindre, för Och då är det bara att plocka deling. bort den. Sen såklart. De, de, vad det, sa du nanopartiklar? Det är det som är grejen. Det är nanopartiklar. Det är inte nanorobotar för det är ingenting sånt avancerat. Nej, men nanopartiklar. Eh, så är det såklart. Är inte alla partiklar nanopartiklar? <laughs> Vänta de här. <laughs> Wait. Är någonting så litet att vi kallar det en partikel. Så är det ju på nanonivå. Ja, jag, jag vet inte varför. Så, så, okay, de, så de, partiklar. De, <laughs> vad är det för något konkret? <laughs> eh, det är ju proprietary. Såklart. Vilket, Aha. Så, alltså, Amen, ja men det är det... Forskare. Löser du salt i vatten är det 100% nanopartiklar, för det är vattnet är också nanopartiklar. De, de kallar det säkert av en teknisk anledning ja, att det är nej, nanopartiklar. Ja, ja. Jag, jag ska bara problematisera. Semantics. Jag semantics. Ty, ja, men semantics är roligt. Ja, inte här. Ja. Det tar dygn att gå igenom semantics. <laughs> Mellan dig och mig i alla fall. Ja, Normala människor kanske ja. kan ta semantics. Okej, okay, men vad fungerar. vet vi mer om det här? Inte jättemycket. Det, det är ju en, det är en teknisk, alltså så här. Bara de, de skriver ju om att de har testat det på, de vill ha det för hjärntumörer främst. Yeah. Eh, för att de vill ju så fort som möjligt få dem att sluta växa. För att det är där det kan göra mest skada. Yeah. Sen är det såklart kanske jobbiga att plocka ut. Men det är fortfarande så att de gör mest skada. Är det human eh, de Trials eller vad är det, var är, det, var, var är de utvecklingen? Det är möss. Möss? Möss än så länge. Mess, mm. mess, men, men, eh, men det ser bra ut? Ja det ser bra ut. Eh, de väntar på FDA. Som vanligt, som alla andra amerikanska bolag gör, för att få detta approved. För det finns eh, vissa typer av dessa som är fda approved redan. För att det här ska vara en förbättring av ah. varianter som finns. Eh, och nydesignad av eh, Saltmens lab. Saltmen? Ja. Det är inte bara salt, salt med då? med Z. Okay. Salt, men, det, det, men det är salt på tyska? Det Eh, Saltser. Eh, yeah. Det yes. kanske bara är salts. Så. Kanske bara är salts. Ja, men jag kan ändå tänka mig det. Du vet för om du saltar någonting så torkar det ut och du krymper. Ja. <laughs> yeah. Jo. Det, jo det är... Så de kanske bara har kommit på att vi kan salta de här tumörerna. Ja. <laughs> Tänk om det var så lätt men ingen har testat det. Shit det hade varit någonting. Alltså... Jag, jag hoppas inte så i fallet. Nej. Men eh, man vet aldrig. <laughs> så det ser vi fram emot framöver. Ja. Yeah. Och sen har jag en till kanske nu Mer cancer med Isak. Ja. Mm, yeah. Det är ett bolag som heter Biontech. Som har utvecklat en cancerdrog. De tar in ditt, ja. ditt personliga synopsis på cancern. De som person gör de ett vaccin så, så den cancerns DNA och ditt DNA yes. läser de? Yes. Och att en, en injektion som de sedan använder. för att Hota yeah. För det låter som så här vitamin injections. Alltså det, det låter iffy. Men det är liksom så här 2030 någon gång som yeah. de vill vara klara med detta. Som jag förstår det så är de mer eller mindre färdiga. Det ska bara... Det är alla processer och Pick alla trials och, och göra det rätt yeah. och alla de här sakerna. Liksom. Det är också en sån. Kan båda de här två bara så, hej, löste. det. Yeah. Du, tack, det är... snälla. För det är bara en sån sak som att kunna stoppa tillväxten. Det ja. är ju fantastiskt för då och. kan du spara så mycket tid för det är oftast det mest panikartade. Liksom. Ja. Det växer för fort och det är för aggressivt Precis. och kaos. Och det, det är ju, min känsla av cancer de senaste 10-15 åren är att det har blivit rätt så lugnt med rätt många typer av cancer. Beroende på hur aggressiv den är såklart. Ja, att cancer och... har blivit mer och mer en grej vi kan liksom ta hand om idag. Operationsmöjligheterna uh, har ju blivit mycket, mycket större. Yeah. Tekniken har blivit mycket, och, mycket bättre. Och liksom all, allting yep. och i och med att det varit på den nivån ett tag nu så känns det som att det bör snart hända ett, en liksom stor leap till. Jo, De men som det... kanske vi kan fixa helt okej okay idag kanske vi i princip kan utrota. Liksom, och de som är helt dödliga idag kan bli som de vi kan fixa hyfsat bra idag. Alltså, ja, nej, alla nej, går ett, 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 ett seriositetssteg neråt. Ja. Liksom. Det är när vi kan rädda alla som får hjärntumörer. Ja. Det vi typ. vi kommer nog det aldrig heller. bli 100% cancerfria. För den kommer fortfarande utvecklas. Kanske om vi går tillbaka och käkar icke-kemikalier. Ja. Det är att vi är ganska vana vid det nu. Ja, alltså, vi sen finns det Jag snackar fram med en läkare om det här senast i fredags. Oj. Eh, ja, ja, på krogen. En ja. lä läkare som precis, eh, ja en, fl en flickvän till en kompis. Ja. Vi var, var på krogen. Och så snackade vi lite om cancer. Och eh, där är vissa, fortfarande en handfull cancertyper. Som de varken vet, eller så här, de vet att det inte är genetiskt. Och de vet inte vad som orsakar det. Det är Några få och, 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 och av, av dem är, är det också sådana som är pisshög eh, liksom. yeah. så Jättelåg success rate. Jag vet inget eh. om inget. Precis. Om, om liksom. och, och så det är bara så här, nej det här uppstår ibland, varför? Mm. Mm. Och, och det är då inte genetiskt så de kan inte fixa det på det sättet liksom. Ja men det, eh, det är ju, ju som IBS också. Ja. De det är så, bara så här, vi vet att den här existerar, varför? Mm. Vet inte. Det är sånna, Sånt som nej. händer. Folk ja. kom igen. Ja. <laughs> så, igen. Är försiktigt. du säker på att det inte är en liksom? ja, nej, precis. Man bara... Jo, Man hade ju hellre velat det för det går åtminstone att ta bort. Har du bara oförklarlig migrän kroniskt i ditt liv så kan du inte göra något åt det. Ja, det är som att bli diabetiker. Bara, ja. okay, lev men, med men, det, det yeah. fun. Liksom. This is my life now. Liksom. Yep. Ja, nej, men det, är det, är det jag har sedan ja. tre veckor tillbaka snart kört muntape på natten. Och jag är till en mouth så jag vill kunna andas Oj, med näsan under yeah. Och det har varit helt revolutionerande. Oj. Men då måste jag leva med att ha tape för munnen varje kväll. När du sover, natt. så du ut som en gisslan i, i din säng varje natt. I resten natten. av mitt liv. Eller ja, du, ja, jag det... kanske inte måste ha det resten av mitt liv. Men det är men... vänja näsan för att andas. Ja, du kanske vänjer av med breathing bara du taper. Ja. Som sagt, jag har kört tre veckor, jag ska testa ett halvår nu. Så är Do it. Så det... Shit, det låter väldigt ja. coolt. Ja, spännande. Gått förvånansvärt bra. Det var nyheterna. Eh, det var nyheterna. Yes. Eh, lite om maj också. <laughs> har du också nyheter? Nej, nej det var jaha, lite om maj. För så. Att, yeah. ja, lite nyheter om Johan eh, Nej, jag, alltså jag, jag hade egentligen kunnat bara säga officiellt det här med Hollywood-strejkerna. Att eh, de är över. Det är eh, de är tillbaka med produktion och släpp av saker och eh, marknadsföring. Nu kommer trailers igen som vanligt och så vidare. Yep, yep. Så det, det är bra. God skit. Ja. Och då ska vi gå in på igång just nu. Detta var nyheterna. Och det kan ni också kommentera när ni konsumerar den här podden. Om det är något ni vill ha sagt om någonting. Johan, vad var det som tog slut? För det var ett segment från podcasten Månadens Oj, shit, är det slut? Ja, nu är det slut. Men du kan lyssna på hela podden inne på JP's Variety eller där poddar finns. Den heter Månadens McLunkey och brukar vara ungefär en och en halv timme lång. Beskrivning nedan? Beskrivning nedan. I Perfekt. Och, ja, precis. I kommentarerna och allt. Klang